Nehemja. Herrens tröst. Del 2. När sjunde månaden kom och Israels barn bodde i sina städer samlades folket, alla som en man, på den öppna platsen framför vattenporten. Det bad Esra, den skriftlärde, att hämta Mose lagbok, den som Herren hade gett åt Israel. Då kom prästen Esra med lagen till församlingen, till män och kvinnor, till alla som kunde förstå vad de hörde. Detta skedde på första dagen i sjunde månaden. Han läste ur den på den öppna platsen framför vattenporten, från tidig morgon till middagen, i närvaro av män och kvinnor och alla som kunde förstå. Och alla lyssnade till lagboken. Esra, den skriftlärde, stod på en hög träställning som han hade gjort för detta tillfälle. Bredvid honom stod Matitja, Sema, Anaja, Uria, Ilkia och Maaseja på hans högra sida, och till vänster om honom Pedaja, Misael, Malkia, Hasum, Haspaddana, Zakaria och Mesulam. Esra öppnade boken inför allt folkets ögon, till han stod högre än allt folket. Och när han öppnade den reste sig allt folket upp. Esra prisade Herren, den store guden, och allt folket svarade med uppräckta händer: Amen, amen. Och de böjde sig ned och tillbad Herren med ansiktet mot marken. Jesua, Bani, Serebja, Jamin, Akub, Sabetai, Hodja, Maaseja, Kelita, Asarja, Josabad, Hanan, Pelaja och leviterna undervisade folket i lagen, medan folket stod där, var och en på sin plats. De läste ur boken, ur Guds lag, och utlade texten tydligt så att man förstod det som lästes. Nehemja, ståthållaren, och prästen Esra, den skriftlärde, och leviterna som undervisade folket, sade till allt folket: Denna dag är helig för Herren er Gud. Sörj inte och gråt inte. Ty allt folket grät när de hörde lagens ord. Och han sade till dem: Gå iväg och ät er bästa mat, och drick ert sötaste vin, och sänd gåvor av detta till dem som inte har något färdigt. Ty denna dag är helig för vår Gud. Var inte bedrövade, ty glädje i Herren är er starkhet. Också leviterna lugnade allt folket och sade: Var stilla, ty dagen är helig. Var inte bedrövade. Och allt folket gick då iväg och åt och drack, sände omkring gåvor och gjorde sig mycket glada, ty de hade förstått det ord man hade förkunnat för dem. Följande dag samlades huvudmännen för hela folkets familj med prästen och leviterna hos Esra, den skriftlärde, för att närmare studera lagens ord. Det fanns skrivet i lagen att Herren genom Mose hade befallt att Israels barn skulle bo i lövhyddor under högtiden i sjunde månaden, och att man skulle kungöra och låta utropa i alla deras städer och i Jerusalem: Gå ut på bergen och hämta löv av olivträd, planterade eller vilda, och löv av myrten, palmer och andra lummiga träd, och gör lövhyddor så som det är skrivet. Då begav sig folket ut och hämtade sådant och gjorde hyddor på tak och på gårdar, var och en åt sig, likaså på gårdarna till Guds hus och på den öppna platsen vid vattenporten och på den öppna platsen vid Efraimsporten. Hela församlingen, alla de som hade kommit tillbaka från fångenskapen, gjorde lövhyddor och bodde i dessa. Ty från Josuas, Nuns sons dagar, ända till denna dag hade Israels barn inte gjort så. Och glädjen var mycket stor. Esra läste ur Guds lagbok varje dag, från första dagen till den sista. De firade högtid i 7 dagar, och på den 8:e dagen hölls en högtidsförsamling på ett föreskrivet sätt. På 24:e dagen i samma månad samlades Israels barn till fasta, klädda i sorgdräkt och med jord på sina huvuden. Det som var av Israels släkt avskilde sig från alla främlingar och trädde fram och bekände sina synder och sina fäders missgärningar.
De reste sig upp från sin plats och man läste ur Herrens, deras Guds, lagbok under en fjärdedel av dagen. Under en annan fjärdedel bekände de sina synder och tillbad Herren, sin Gud. Jesua och Bani, Kadmie, Sebanja, Bunni, Serebja, Bani och Kenani steg upp på leviternas plattform och ropade med hög röst till Herren, sin Gud. Leviterna Jesua och Kadmiel, Bani, Hasabneja, Serebja, Hodia, Sebanja och Petaja sade: stig upp och prisa Herren er Gud, från evighet till evighet. Lovat vare ditt härliga namn som är upphöjt. Överallt lov och pris. Du ensam är Herren. Du gjorde himlarna och himlarnas himmel och hela deras härskara. Jorden och allt som är på den. Haven och allt som är i den. Och du håller dem alla vid liv. Himlens härskara tillber dig. Du, Herre, är den Gud som utvalde Abraham och förde honom ut från det kaldeiska Ur och gav honom namnet Abraham. Du fann hans hjärta trofast inför dig och du slöt förbund med honom att ge åt hans efterkommande kananéernas, hetiternas, amoréernas, perisernas, jebusiternas och girgasernas land. Du lät dina ord gå i uppfyllelse, ty du är rättfärdig. Du såg våra fäders nöd i Egypten och hörde deras rop vid Röda havet. Du gjorde tecken och under mot farao, mot alla hans tjänare och mot allt folket i hans land. Ty du visste hur övermodigt egyptierna behandlade dem. Du gjorde det ett namn som är detsamma än idag. Havet delade du framför dem, så att det gick mitt igenom det på torr mark. Men deras förföljare sänkte du i djupet, som en sten i väldiga vatten. Med en molnstod ledde du dem om dagen och med en eldstod om natten för att lysa dem på den väg de skulle gå. På Sinai berg steg du ner och du talade till dem från himlen, gav dem rättfärdiga föreskrifter och sanna lagar, goda stadgar och bud. Om din heliga sabbat gav du dem kunskap, och bud, stadgar och lagar gav du dem genom din tjänare Mose. Bröd från himlen gav du dem när de hungrade. Vatten ur klippan lät du komma när de törstade. Du bjöd dem gå och ta besittning det land som du med upplyft hand hade lovat ge dem. Men våra fäder handlade övermodigt. De var hårdnackade och lyssnade inte på dina befallningar. De vägrade lyssna och kom inte ihåg det under som du hade gjort bland dem. De var hårdnackade och valde i sin upproriskhet en anförare för att vända tillbaka till sitt slaveri. Men du är en Gud som förlåter, nådig och barmhärtig, sen till vrede och stor i nåd. Du övergav dem inte, fastän det gjorde sig en gjuten kall och sade: detta är din Gud som har fört dig upp ur Egypten. Och det gjorde sig skyldiga till stora hädelser. Men i din stora barmhärtighet övergav du dem ändå inte i öknen. Molnstoden vek inte ifrån dem om dagen, utan ledde dem på vägen. Och eldstoden upplyste om natten den väg det skulle gå. Din gode ande gav du för att undervisa dem. Ditt manna nekade du inte deras mun. Och vatten gav du dem när de törstade. I 40 år försörjde du dem i öknen, så att ingenting fattades där. Deras kläder blev inte utslitna, och deras fötter svullnade inte. Du gav dem riken och folk och delade ut åt dem olika områden. De intog Sichons land, det land som tillhörde kungen i Hesbon, och det land som tillhörde Og, kungen i Basan. Deras barn gjorde du talrika som stjärnorna på himlen. Du förde dem in i det land som du lovat deras fäder att komma till och ta i besittning. Och deras barn kom och tog landet i besittning.
Du kuvade för dem landets invånare, kananéerna, och gav dessa i deras hand, både kungarna och landets folk. Och de gjorde med dem som de ville. De intog befästa städer och en bördig jord och tog i besittning hus fulla med allt gott. Och uthuggna brunnar, vingårdar, olivplanteringar och fruktträd i mängd. De åt, blev mätta och välmående och njöt av din stora godhet. Men de blev olydiga och upproriska mot dig. De kastade din lag bakom sin rygg. De dödade dina profeter som varnade dem och ville få dem att vända om till dig. De gjorde sig skyldiga till grova hädelser. Då gav du dem i deras fienders hand, och dessa förtryckte dem. Men i sin nöd ropade de till dig, och från himlen hörde du det. Efter din stora barmhärtighet gav du dem befriare, som frälste dem ur deras fienders hand. Men när de kom till ro, gjorde de åter det som var ont inför dig. Då lämnade du dem i deras fienders hand, så att dessa fick råda över dem. Men åter ropade de till dig, och från himlen hörde du det. Du räddade dem efter din barmhärtighet många gånger. Du förmanade dem för att föra dem tillbaka till din undervisning. Men det var övermodiga och lyssnade inte på dina bud, utan syndade mot dina föreskrifter, fastän den människa som håller dem får leva genom dem. Det var envisa och hårdnackade och vägrade lyssna. Du hade tålamod med dem i många år och förmanade dem med din ande genom dina profeter, men de lyssnade inte. Då gav du dem i det främmande folkens hand. Men du som är rik på barmhärtighet gjorde inte slut på dem och övergav dem inte, ty du är en nådig och barmhärtig Gud. Och nu, vår Gud, du store, väldige och fruktansvärde Gud, du som håller förbundet och bevarar nåd, må du inte anse den plåga vara förringa som har drabbat oss, våra kungar, våra furstar, våra präster, våra profeter, våra fäder och hela ditt folk, från de assyriska kungarnas dagar ända till denna dag. Du är rättfärdig i allt det som har kommit över oss, ty du har visat dig trofast, men vi har varit ogudaktiga. Våra kungar, våra furstar, våra präster och våra fäder höll inte din lag och gav inte akt på dina bud och de varningar du gav dem. Fast de levde i sitt eget rike med allt det goda som du skänkte dem, i det vidsträckta och bördiga land som du gav dem, har de ändå inte tjänat dig eller vänt om från sina onda gärningar. Se, idag är vi slavar i det land som du gav åt våra fäder för att de skulle äta dess frukt och dess goda. Se, där är vi slavar. Dess rika skörd ges åt det kungar som du har satt över oss för våra synders skull. Det råder över våra kroppar och vår boskap som det behagar. Och vi är i stor nöd. På grund av allt detta slöt vi ett fast förbund och satte upp det skriftligt. Och skrivelsen som försågs med sigill stod våra furstars, våra leviters och våra prästers namn. Följande namn stod på skrivelserna som bar sigillen: Nehemja, ståthållaren, Hakaljas son, och Sidkia, Seraja, Asarja, Jeremia, Pashur, Amarja, Malkia, Hattus, Sebanja, Maluk, Harim, Meremot, Obadja, Daniel, Ginneton, Baruk, Mesulam, Abia, Mijamin, Masha, Bilgai, Semaja. Dessa var prästerna. Leviterna var Jesua, Asanjas son, Binuj av Henadads söner, Kadmiel och deras bröder, Sabanja, Hodia, Kelita, Pelaja, Hanan, Mika, Rehob, Hasabja, Sakur, Serebja, Sebanja, Hodia, Bani och Benuni, Hodia, Bani och Beninu. Folkets huvudmän var Paros, Pahat Moab, Elam, Sattu, Bani, Bunni, Askad, Bebai,
Adonia, Bigvai, Adin, Ater, Iskia, Assur, Hodia, Hasum, Besai, Harif, Anatot, Nebai, Magpias, Mesulam, Esir, Mesesabel, Sadok, Jadwa, Pelatja, Hanan, Anaya, Hosea, Hananja, Hassub, Halohes, Hila, Sobek, Rehum, Hasabna, Maaseja, Ahia, Hanan, Anan, Maluk, Harim och Bana. Det övriga folket, prästerna, leviterna, dörrvaktarna, sångarna, tempeltjänarna och alla de som hade avskilt sig från de främmande folken och vänt sig till Guds lag. Deras hustrur, söner och döttrar, alla de som hade kommit till kunskap och förstånd, dessa slöt sig till det mest ansedda bland sina bröder och svor dyrt och heligt att leva efter Guds lag, den som gavs genom Guds tjänare Mose, och att de skulle hålla fast vid och följa alla Herrens, vår Herres, bud, lagar och stadgar. Vi svor att vi inte skulle ge våra döttrar åt de främmande folken och inte heller ta deras döttrar till hustrur åt våra söner. När de främmande folken förde in handelsvaror eller säd till försäljning på sabbatsdagen skulle vi inte köpa det av dem på sabbat eller helgdag. Vi skulle låta vårt sjunde år vara friår och då avstå från alla slags krav. Vi förpliktade oss att varje år ge en tredjedels sikel till tjänsten i vår gudshus, till skådebröden och det dagliga matoffret, till det dagliga brännoffret och offren på sabbaterna, vid nymånaderna och högtiderna, till tackoffren och syndoffren för Israels försoning och till allt arbete i vår gudshus. Vi, prästerna, leviterna och folket, kastade lott om vedoffret, hur man varje år skulle föra det till vår gudshus på bestämda tider, efter våra familjer, och bränna det på Herrens, vår Guds, altare, så som det är skrivet i lagen. Till Herrens hus skulle vi varje år föra förstlingen av markens gröda och förstlingen av all frukt på alla slags träd. Så som det är skrivet i lagen skulle vi också föra till Guds hus, till prästerna som gjorde tjänst i vår Guds hus, det förstfödda av våra söner och av vår boskap, och det förstfödda av vår nötboskap och vår småboskap. Och förstlingen av vårt mjöl och våra offergåvor av allt slags trädfrukt, av vin och olja, skulle vi föra till prästerna, in i förrådskamrarna till vår Guds hus, och tionden av vår jord till leviterna. Till leviterna skulle ta emot tionden i alla de städer där vi brukade jorden. En präst, en av Arons söner, skulle vara med leviterna när de tog emot tionden. Och leviterna skulle föra tionden av sitt tionde upp till vår Guds hus, in i förrådshusets kamrar. Ty både Israels barn och Levi barn skulle föra sin offergåva av säd, vin och olja in i dessa kamrar, där helgedomens kärl och de tjänstgörande prästerna och dörrvaktarna och sångarna var. Vi skall inte försumma vår Guds hus. Folkets furstar bodde i Jerusalem. Det övriga folket kastade lott för att på så sätt var tionde man skulle utses att bo i Jerusalem, den heliga staden, medan nio tiondelar skulle bo i de andra städerna. Folket välsignade alla de män som frivilligt bosatte sig i Jerusalem. Detta är de huvudmän i provinsen som bodde i Jerusalem. Men i Judas städer bodde var och en i den stad där han hade sin ärvda besittning. Vanliga israeliter, präster, leviter och tempeltjänare, likaså ättlingarna till Salomos tjänare. I Jerusalem bodde en del av Judas söner och en del av Benjamins söner. Av Judas söner, Ataja, son till Ussia, son till Zakaria, son till Amaria, son till Sefatja, son till Mahalalel, av Peres söner, och Maseja, son till Baruk, son till Kolhose, son till Hasaja, son till Adaja, son till Jojarib, son till Zakaria, Silonitens son. Peres ättlingar som bodde i Jerusalem utgjorde tillsammans 468 vapenföra män. Dessa var Benjamins söner,
Sallu, son till Mesulam, son till Joed, son till Pedaja, son till Kolaja, son till Maaseja, son till Itiel, son till Jesaja. Och närmast efter honom Gabai och Salai, 928. Joel, Sikris son, var tillsyningsman över den. Och Juda, Hasenuas son, var den andra i befälet över staden. Av prästerna, Jedaja, Jojaribs son, Jakin, Seraja, son till Hilkia, son till Mesulam, son till Sadok, son till Merajot, son till Ahitub, fursten i Guds hus. Och deras bröder som utförde arbetena i huset, 822. Vidare Adaja, son till Jeroham, son till Pelaja, son till Amsi, son till Zakaria, son till Pashur, son till Malkia och hans bröder, huvudmän för familjer, 242. Vidare Amasai, son till Asarel, son till Asai, son till Mesilemot, son till Immer och deras bröder, tappra och kraftfulla män, 128. Tillsyningsman över dem var Sabdiel, Hagedolims son. Av leviterna, Semaja, son till Hassub, son till Asrikam, son till Hasabja, son till Bunni, och Sabbethai och Josabad, som hade uppsikten över de yttre arbetena vid Guds hus och hörde till leviternas huvudmän. Vidare Matanja, son till Mika, son till Sabdi, son till Asaf, sångledaren, som vid bönen tog upp lovsången. Bakbukja, den av hans bröder som var närmast efter honom, och Abda, son till Samu, son till Galal, son till Jedutun. Leviterna i den heliga staden utgjorde tillsammans 284. Dörrvaktarna, Akub, Talmon och deras bröder, som höll vakt vid portarna, var 172. De övriga israeliterna, prästerna och leviterna, bodde i alla de andra städerna i Juda, var och en i sin arvedel. Men tempeltjänarna bodde på Ofel, och Sia och Gispa hade uppsikten över tempeltjänarna. Tillsyningsman bland leviterna i Jerusalem vid arbetena i Guds hus var Ussi, son till Bani, son till Hasabja, son till Matanja, son till Mika, av Asafs söner, sångarna. Ty en kunglig förordning var utfärdad angående den, och en bestämd ordning för varje dag fastställd för sångarna. Petaja, Mesesabers son, av Judas son Seras söner, var kungens högra hand i varje sak som rörde folket. I byarna med tillhörande utmarker bodde också en del av judabarn. I Kiryat Arba med underlydande orter, i Dibon med underlydande orter, i Jekabsel med dess byar. Vidare i Jesua, Molada, Petpelet och Haser Sual och i Beersheba med underlydande orter. I Siklag och i Mekona med underlydande orter, i Enrimmon, Sorga, Jarmut, Sanwa, Adullam med deras byar. I Lakish med dess utmarker, i Aseka med underlydande orter. De slog sig ner från Beersheba ända till Hinnoms dal. Benjamins barn hade sina boningsorter från Geba, i Mikmash och Aja, likaså i Betel med underlydande orter, i Anatot, Nob, Ananja, Hasor, Rama, Gitaim, Hadid, Seboim, Neballa, Lod, Ono och Timmermansdalen. Av leviterna blev några avdelningar från Juda räknade till Benjamin. Dessa var de präster och leviter som drog upp med Zerubbabel, Sealtiels son och Jesua, Seraja, Jeremia, Esra, Amarja, Malluk, Hattus, Sekania, Rehum, Mermot, Iddo, Ginnethoj, Abia, Miyamin, Maadja, Bilga, Semaja, Jojarib, Jedaja, Salu, Amok, Hilkia och Jedaja. Dessa var huvudmän för prästerna och för sina bröder i Jesuas tid. Leviterna var Jesua, Binnuj, Kadmiel, Srebja, Juda och Matanja, som med sina bröder ledde tacksägelsen. Vidare Bakbukja och Unni, deras bröder, som hade sina platser mitt emot dem under tjänstgöringen. Jesua blev far till Jojakim, Jojakim blev far till Eliasib, Eliasib blev far till Jojada. Jojada blev far till Jonatan och Jonatan blev far till Jadva. I Jojakims tid var huvudmännen för prästernas familjer följande. För Seraja, Meraja. För Jeremia, Hananja. För Esra, Mesulam.
för Amaria, Johanan, för Meliku, Jonathan, för Sebanja, Josef, för Harim, Adna, för Merajot, Helkai, för Iddo, Zakaria, för Ginneton, Mesulam, för Abia, Sikri, för Minjamin och för Moadja, Piltai, för Bilga, Samma, för Semaja, Jonathan, för Jojarib, Matnai, för Jedaja, Ussi, för Salai, Kalai, för Amok, Eber, för Hilkia, Hasabja, för Jedaja, Netanel. I Eliasibs, Ujadas, Johanans och Jaduas tid blev huvudmännen för leviternas familjer upptecknade, likaså prästerna, under Persien Darjaves regering. Huvudmännen för Levi barns familjer upptecknade i krönikeboken ända till Johanans, Eliasibs sons tid. Leviternas huvudmän var Hasabja, Serebja och Jesu, Kadmiels son och deras bröder, som stod mitt emot dem för att växelvis lova och tacka, så som gudsmannen David hade befallt. Matanja, Bakbukja, Obadja, Mesulam, Talmon och Akub var dörrvaktar och höll vakt över förrådshusen vid portarna. Dessa levde i Jojakims, Jesuas sons, Josadeks sons tid, och i ståthållaren Nehemjas och prästen Esras, den skriftlärdes tid. När Jerusalems mur skulle invigas sökte man upp leviterna överallt där de bodde och förde dem till Jerusalem för att hålla invigningshögtid och glädjehögtid under tacksägelse och sång, med cymbaler, saltare och harpor. Då samlades sångarnas söner från trakten omkring Jerusalem och från netofatiternas byar, från Bet Hagilgal och från Gebas och Asmavets utmarker. Ty sångarna hade byggts i byar runt omkring Jerusalem. Prästen och leviterna renade sig och renade sedan folket, portarna och muren. Jag lät juda furstar stiga upp på muren. Därefter ordnade jag två stora lovsångskörer. Den ena gick till höger ovanpå muren fram till dyngporten. Bakom dem följde Hosaja och ena hälften av juda furstar, samt Asaria, Esra och Mesulam, Juda, Benjamin, Semaja och Jeremia, och några av prästernas söner med trumpeter. Vidare Zakaria, son till Jonathan, son till Semaja, son till Matanja, son till Mikaja, son till Sakur, son till Asa. Och hans bröder Semaja, Asarel, Milalai, Gilalai, Maai, Netanel och Juda, samt Hanani med gudsmannen Davids musikinstrument. Esra, den skriftlärde, gick framför den. De gick över källporten och rakt fram uppför trapporna till Davids stad. På trappan i muren ovanför Davids hus, ända fram till vattenporten mot öster. Efter den andra lovsångskören som gick åt motsatt håll följde jag med den andra hälften av folket. Ovanpå muren, upp genom ungstorn, ända till breda muren. Vidare över Efraimsporten, gamla porten och fiskporten, genom Hananeltornet och Hameatornet ända fram till fårporten. Det stannade vid fängelseporten. Sedan stannade de båda lovsångskörerna vid Guds hus, och även jag och ena hälften av föreståndarna tillsammans med mig, samt prästerna Eljakim, Maaseja, Minjamin, Mikaja, Eljoenai, Zakaria och Hananja med trumpeterna, och Maaseja, Semaja, Eliasa, Ussi, Johanna, Malkia, Elam och Eser. Sångarna sjöng under Israels ledning. Det framborg på den dagen stora offer och gladde sig, ty Gud hade gett dem stor glädje. Också kvinnorna och barnen gladde sig, och glädjen från Jerusalem hördes vida omkring. Vid samma tid tillsattes män som skulle förestå förrådskamrarna, där offergåvor, förstlingsfrukter och tionden lades ner. Från stadsåkrarna skulle de samla in det som enligt lagen tillföll prästerna och leviterna. Ty glädje rådde juda över prästerna och leviterna som gjorde tjänst. Dessa iakttog vad som var att iaktta vid gudstjänsten och vid reningarna, och även sångarna och dörrvaktarna utförde sin tjänst så som David och hans son Salomo hade befallt.
Ty redan för länge sedan, på Davids och Asafs tid, hans ledare för sångarna, och man sjöng lovsånger och tacksägelsesånger till Gud. Under Zerubabels och Nehemjas tid gav hela Israel till sångar och dörrvaktarna vad dessa för varje dag skulle ha. Man gav till leviterna deras helgade andel, och leviterna gav till Arons söner deras helgade andel. Den dagen läste man ur Moses bok för folket. Där fann man skrivit att ingen ammonit eller moabit någonsin skulle få komma in i Guds församling. Ty det hade inte kommit Israels barn till mötes med mat och dryck, utan hade lejt Biliam emot dem till att förbanna dem. Men vår Gud vände förbannelsen till välsignelse. När de hade hört lagen avskilde de alla främlingar från Israel. En tid dessförinnan hade prästen Eliasib, en släkting till Tobia, blivit utsedd att förestå kamrarna i vår Guds hus. Han hade inrett ett stort rum åt Tobia där man tidigare brukade lägga matoffret, rökelsen och kärlen och det tionde av säd, vin och olja som var bestämd åt leviterna, sångarna och dörrvaktarna, likaså offergåvan till prästerna. Medan allt detta hände befann jag mig inte i Jerusalem, ty den babyloniske kungen Artaxerxes 32:a regeringsår hade jag kommit tillbaka till kungen. Men sedan jag efter en tid bett kungen om tillstånd begav jag mig till Jerusalem. Där fick jag veta allt det onda som Eliasib hade gjort för Tobias skull, då han hade inrett ett rum åt honom i förgårdarna till Guds hus. Jag tog mycket illa vid mig och lät kasta allt Tobias bohag ut ur rummet. Därefter befallde jag att man skulle rena rummen, och där ställde jag åter in kärlen i Guds hus och matoffret och rökelsen. Jag fick också veta att man inte gett leviterna deras andel. Leviterna och sångarna hade därför återvänt var och en till sitt jordstycke istället för att sköta sin tjänst. Jag förebrådde föreståndarna detta och sade: varför har Guds hus blivit försummat? Jag hämtade dem tillbaka och lät dem inställa sig på sina platser. Hela Juda förde fram sitt tionde av säd, vin och olja till förrådshusen. Jag satte prästen Selemja och Sadok, den skriftlärde, och Pedaja, en av leviterna, till förvaltare över förrådshusen och gav dem som hjälp Hanan, son till Sakur, son till Matanja. Ty dessa betraktades som pålitliga, och de skulle nu ha hand om utdelningen åt sina bröder. Tänk därför på mig, min Gud, och utplåna inte vad jag av kärlek har gjort för min Guds hus och för tjänstgöringen där. Vid samma tid såg jag i Juda hur man trampade vinpressarna på sabbaten och förde hem säd som man lastade på åsnor, likaså vin, druvor och fikon och allt möjligt som kunde bäras, och förde det till Jerusalem på sabbatsdagen. Jag varnade dem när de sålde dessa förnödenheter. Tyrierna som vistades där förde in fisk och alla slags varor och sålde den på sabbaten till judarna och i Jerusalem. Då förebrådde jag de förnäma männen i Juda och sade till dem: hur kan ni handla så illa och vanhelga sabbatsdagen? Var det inte därför att era fäder gjorde sådan som vår Gud lät alla dessa olyckor komma över oss och denna stad? Och nu drar ni ännu mer vrede över Israel genom att vanhelga sabbaten. Så snart det började bli mörkt i Jerusalems portar före sabbaten befallde jag att man skulle stänga dörrarna och att de inte skulle öppnas förrän efter sabbaten. Jag ställde några av mina tjänare på vakt i portarna för att inga varor skulle kunna föras in på sabbatsdagen. Då stannade köpmän och försäljare av alla slags varor utanför Jerusalem över natten, och det både en och två gånger. Men jag varnade dem och sa det till dem: varför övernattar ni framför muren? Om ni gör så en gång till ska jag låta min hand drabba er. Från den stunden kom det inte mer på sabbaten. Jag befallde leviterna att de skulle rena sig och komma för att hålla vakt vid portarna så att sabbaten kunde hållas helig. Tänk också därför på mig, min Gud, och förbarma dig över mig efter din stora godhet. På den tiden såg jag också judiska män som hade tagit till sig astoditiska, ammonitiska och moabitiska kvinnor. Hälften av deras barn talade astoditiska eller något av de andra folkens språk, och de kunde inte tala judiska.
Då förebrådde jag dem detta och förbannade dem, och några slog jag och drog i håret. Jag lät dem svära vid Gud och sade: ni ska inte ge era döttrar åt era söner, och inte ta deras döttrar till hustrur och deras söner eller åt er själva. Var det inte just så som Salomo, Israels kung, syndade? Det fanns bland de många hedna folken ingen kung lik honom, och han var älskad av sin Gud, och Gud satte honom till kung över hela Israel. Men också honom förförde de främmande kvinnorna till synd. Och nu hör vi om er, att ni har gjort så mycket ont och varit otrogna mot vår Gud genom att ni gift er med främmande kvinnor. En son till Jojada, översteprästen Eliasibs son, var svärson till horoniten Sanballat. Honom drev jag bort från. Tänk på dem, min Gud. Ty det har fläckat ner prästenbetet och prästenbetets och leviternas förbund. Så renade jag folket från allt främmande och fastställde vad prästerna och leviterna skulle iaktta, var och en i sin uppgift. Hur vedoffret och förstlingsgåvorna skulle avlämnas på bestämda tider, och angående förstlingsgåvorna. Tänk på detta, min Gud, mig till godo.